I veckan så gav professorn i välmående, välbefinnande och lycka en kommentar till en undersökning som hade varit, en rapport som heter World Happiness Report, där FN har tagit initiativ till att mäta hur lyckliga människorna är på jorden i de olika länderna. Och i år så kom vi fyra i Sverige, så svenskarna är fjärde lyckligaste folket på jorden. För oss ligger då Danmark och Norge, och finnarna är de lyckligaste av alla. Och frågar vi en finne så tror jag de inte ens vet vad vi pratar om. Men att så är det med den här undersökningen. Professor Dahlén, Mikael Dahlén som han heter, han ställer en viktig fråga i den här kommentaren som vi kan läsa om i en av de stora tidningarna. Han säger så här, en fråga: men hur lyckliga är vi egentligen? Och det är ju en befogad fråga, för samtidigt som den här rapporten kommer och vi kommer på bästa fjärdeplatsen i lycklighetsrankingen, så har vi samtidigt sett i onsdag i en av tidningarna en stort reportage om att 1,2 miljoner av oss svenskar knaprar i oss antidepressiva läkemedel. Så hur lycklig är man när man knaprar i sig antidepressiva läkemedel? Och samtidigt som detta sker så vet vi att på onsdag är en stor omröstning i riksdagen om könsdysfori och om den juridiska könet. Att man känner att man är född i fel kropp och mycket är fel, och det kanske är att jag har fel kropp som är felet. Så det finns mycket i våran tid som man kan fundera på: är vi verkligen så lyckliga? Hur lyckliga är vi egentligen? Bibelns diagnos av oss människor som fortfarande håller, tycker jag, som bland annat Jesaja lyfter fram i sitt 53 kapitel, så säger Jesaja så här: vi gick alla vilse som får. Det tror jag är en väldigt bra diagnos av hur vi människor mår egentligen, även vi svenskar. Vi gick alla vilse som får. Vi har läst nu evangelietexten hur Jesus, vi kommer faktiskt inte fram till själva formuleringen där han säger jag är den gode herden, utan det kommer ju vers 11. Men hela kontentan av den här texten är ju att Jesus är en herde, han är god. Och han har en längtan efter att söka efter det förlorade. Alla vilsegångna genom alla tider, där vill Gud vara och leta reda på oss. Evangelietexten, där hörde vi om olika bilder, att han är grinden. Det finns en fårfolla, det finns en grindvakt. Och när man börjar läsa kommentarer så finns det de som har försökt att hitta en uppgift till alla de här olika delarna av texten. Men jag har valt den här gången att inte liksom ha en textutläggning. Jag tror inte det här ordet finns än som jag tänker att jag ska göra idag. En textpåläggning. Det finns ju handpåläggning och textpåläggning. Alltså jag kommer lägga text på text på text. Och jag kommer lägga text vid text vid text. Och ni kommer inte komma ihåg så mycket av vart jag har läst alla de här. Ni kommer veta att i Bibeln står det mycket om Gud som herde och vi människor som får. Så att min förhoppning och min förväntan och min förvissning är att ni går härifrån med en känsla av wow, Gud är god, Gud bär mig, Gud har omsorg om mig. Sen kan ni fråga mig eller någon annan som har koll på bibelord, vart var han hittade alla de här bibelorden? Så förvänta er inte en textutläggning utan en textpåläggning. Men de här bilderna som kommer från Bibeln, för mig som är en liksom har läst Bibeln länge och som är uppvuxen i en kyrka, för mig är ju får och herdar, det är ju en del av mitt liv. Jag har liksom inte levt en dag utan får och herdar, fast jag inte har mött dem liksom på gatan eller i parken. Men Bibelns värld har varit min värld så länge att jag liksom tänker att ja, men så är det ju. Och så är det för många av oss här. För andra så känns det här, det känns lite dåtid att prata om herdar och får, och man kanske vill hitta någon annan. Men jag hittar ingen bättre bild. Och jag håller mig till Bibelns bild. Det kan ju vara någon här inne också som är inne i trenden och har flyttat ut på landet och skaffat får. Är det någon som har skaffat får här inne? Nej, vi har ingen hobbyherde här. Nej. Men det är också en trend som i våran tid att man på grund av all den här förvirringen och vilsegångenheten drar man sig tillbaka till rötterna. Och till att kanske bli fåraherde. Men genom Bibeln märker vi att får och herdar, det är redan från kapitel 4 i första Mosebok där Abel var herde och offrade ett av sina lamm. Till lite senare där Abraham och Lot kommer och har stora fårjordar. Jakob som vaktar Labans får, båda har många får.
Och David, som var en liten fåraherde till sin pappas får, dyker upp 1000 år senare. Och han har nog skrivit en psalm som är den mest broderade psalmen i hela mänsklighetens historia. Psalm 23. Jag har inte sökt och googlat hur många broderade tavlor det finns av psalm 23. Om nu Google vet det. Ni kan fråga Siri kanske, hon har koll på mycket också. Men många är de som har liksom broderat psalm 23. Herren är min herde. Men för oss som inte är hemmastadda hur får fungerar, så fick vi ju, tack Josefin, vad bra. Jag hade inte sökt den faktan. Men jag har också letat fakta om får, för jag kan inte så mycket om får. Men det Josefin, till det Josefin har lyft fram, så tänkte jag ta fram någonting i den här fina boken. Psalm 23 av Philip Keller, som jobbade som herde och förkunnare nere i Östafrika. Och han, utöver det som Josefin lyfter fram om fåren, så lyfter han också fram detta. Han jämför också får och människor. Men han skriver så här att fåren, det jag inte visste om får, man kan gissa det, att får har lätt att trassla in sig i buskar. Och när de gör det så är de liksom, de är fast. Och får, de ger sig ut i marker de inte borde gå i och fastnar i dy och fastnar i lera och fastnar liksom där. Och herden måste komma och ta dem loss. Och får drabbas också av att fluglarver, när de dricker ur de här pölarna du pratar om istället för rena vattnet, så kommer det fluglarver in genom deras nos och gräver sig upp in i hjärnan, och då blir de galna får. Och herden måste liksom snabbt vara där och få bort det där. Och får, de äter där de står, och leds de inte av en herde så äter de slut all mat och så svälter de ihjäl. Och får går ofta vilse. De hade inget lokalsinne och de leds fel. Och får, som Josefin sa, de är så hjälplösa att ramlar de omkull så kommer de inte upp. Och Bibeln säger, vi gick alla vilse som får. När Jesus en dag var i Jeriko, så var det en liten kille, kortväxt kille som inte kunde se utan att komma högre upp. Zacchaeus, många kan den berättelsen. Men i den berättelsen så möter vi Jesus på något sätt programförklaring. Varför kom Jesus till jorden som den gode herden? Även om man inte just i det här i Lukas 9 nämner sig själv som herde och Zacchaeus som ett får, så säger han så här, efter att han har sagt att räddningen har nått det här hemmet, så säger han: för människosonen har kommit för att söka upp och rädda det som var förlorat. Matteus, som följde Jesus tätt, han säger så här istället när han såg Jesu känsloliv och Jesu våndan, han såg människorna, så säger han så här, Matteus i kapitel 9: men när Jesus såg människorna kände han medlidande med dem, eftersom de var nedslagna och hjälplösa som får utan herde. Och Petrus, som levde nära Jesus också, han skriver så här till sin församling som han skickar ett brev till: ni var som vilsna får som hade sprungit bort, men nu har ni hittat tillbaka till er herde och beskyddare. Så gång på gång kommer bilden av att människorna irrar iväg och någon måste leda reda på dem. Och människor letar sig kanske fram med andra herdar och kommer snett ändå i livet. Vi läste ju tillsammans psalm 23, en psalm som på något sätt ger oss en fantastisk bild av Gud. Det finns ju många bilder av Gud, men den här bilden av Gud är så underbar att ta till sig. Där David, som själv varit herde, när han liksom vänder sig till Gud och tänker: hur har du Gud varit i mitt liv? Hur är min Gud? Den Gud jag tror på, den Gud jag ger mitt liv för. Hur är min Gud? Och så beskriver han det som vi läste. Att Gud leder honom till vatten där han finner ro. Han får gröna ängar där han kan vila. Att han får bägare som flödar över. Att bord dukas. Att han inte är rädd när han är i dödsskuggans dal. Han liksom känner att var jag än vänder mig så är du med mig, Gud. Och det slutar liksom i mitten av saltaren på något sätt. Av salmen, som är liksom centrum. Crescendo till salmen är: du är med mig. Du, Gud, är med mig. Vi har ju olika bilder av Gud. Och jag har varit, när jag var som mest fanatisk kristen, så var jag också jag hade ingen positiv gudsbild, utan jag ville vara så hängiven man bara kan vara. Och det kanske är många 20-åringar som är det. Jag ville väl, men jag var ganska svår att vara med. För min bild av Gud var att jag
som lärjunge måste göra en massa. Jag bar omkring på Gud och jag försökte föra över den här ganska flåsiga kristendomen på mina tonårskompisar som inte hade upplevt samma bibelskola som jag. Och jag tror ibland att vi har en felaktig gudsbild som gör att det blir tungt att vara troende. Man liksom känner hela världens ansvar på sina axlar. Man ska be och man ska vara på ett visst sätt. Och jag tycker en av de sån här fantastisk text som jag gång på gång i varje bibel jag läser och köper, stryker under eller ringar in. Och det är från Jesaja 46. Där han ställer upp två olika sätt att ha vilken bild man har av Gud. Och då hade ju Israels folk vänt Gud ryggen och börjat bära omkring på avgudabilder. Och så står det så här om två gudar de bar omkring på i Jesaja 46. Så här skriver Jesaja. Bel sjunker ner, en av gudarna. Nebo faller, den andra gudarna. Bel sjunker ner och Nebo faller. Deras gudabilder förs bort på lastdjur och boskap. Dessa som ni burit är en belastning, en börda för den trötte. Det sjunker ner och faller tillsammans, oförmögna att rädda bördan, och själva går det i fångenskap. Alltså när man har en gudsbild, man har en gud som man måste bära omkring på, som bara blir tungt. Och så säger Gud så här. Hör på mig, Jakobs släkt, ni som finns kvar i Israel och som jag haft omsorg om sedan ni föddes från er tillblivelse. Jag är densamme ända fram till er ålderdom. Jag ska bära er när ert hår grånar. Jag ska bära er istället för att vi ska bära Gud. Bilden av Gud som bär oss och bilden av en herde som har ett får kring halsen. Det kanske är en av de tavlor som finns i flest kristna som inte är så lätt att brodera men som man kan måla. Från Lukas 15 om det förlorade fåret som blir hittat och herden bär på det. Jag vet inte om Jesus tog bilden från Jesaja 40 där det står så här. Gud vallar sin jord som en herde. Lammen samlar han i sina armar och bär dem i sin famn. Och varsamt leder han tackorna. Återigen en bild av Gud som vallar och leder och bär. Det ärende, när man som förkunnare och predikant får ett uppdrag att förkunna. Så jag tror inte jag ljuger nu, Fredrik. Men för många av oss är det så här, jag tror för dig också. Att man på något sätt, man får texten och man förbereder. Så är det någonting som bränner till och man känner här någonstans är det Gud har någonting som han vill säga. Och det kände jag när jag liksom levde med de här texterna. Att den text som brände mest till, och det är det här med att bära. Att det ärendet idag, det är att Gud är en herde som söker efter det som är vilsegånget. Det som är förlorat. Den som känner sig att man har kommit vilse, så vill Gud leda. Och den text som brände till är Gamla testamentets text för den här söndagen. I Hesekiel 34 och vers 15 där det står så här. Jag ska själv valla mina får och låta den vila i lugn och ro. Jag ska söka upp det försvunna och föra tillbaka det vilsegångna. Jag ska förbinda det sårade och hela och bota det sjuka. Gud som den som söker efter dem som gått vilse. De som är förvirrade i vilket kön de ska ha. De som är förvirrade. Är jag verkligen fjärde lyckligaste människan i världen? Eller all förvirring som råder, där finns Gud och söker. När vi i tisdag satt och utvärderade hur har Alfa-kursen varit i år? Hur har vi nått de människor vi ska nå som församling? Har vi nått fram till människor? Har vi ställt rätt frågor? Ställer vi de frågor som människor ställer? Eller kör vi ett koncept från 90-talet med frågor som ingen ställer sig längre? Det var Sylvester som lyfte frågan. Ställer vi rätt frågor? För de som kommer till Alfa, får de svar på de frågor de bär på? Och för att liksom hitta rätt i detta så sa vi att amen, ska vi inte bjuda in Anders Nordström som är pastor i Korskyrkan i Karlstad. Han kom dit för 25 år sedan när det var en grånad skara som möttes i Korskyrkan där. Han blev pastor för ett 40-tal medlemmar. Men nu 25 år senare så har han haft 50 alfakurser och församlingen vibrerar av liv och över 300 medlemmar möts och de har dop i stort sett och har haft under vissa perioder varje vecka, varje gudstjänst. Och vi sa, tänk om Anders skulle komma hit med några från sin församling
och ha en samling om exakt en månad, den 14/5, efter att vi har varit med Barbro och alla andra och haft fantastisk helg. Så att vi sätter oss ner och lyssnar på Anders. Vilka frågor ställer ni och hur når ni ut till värmlänningarna så att de kommer till kyrkan och vill gå en alfakurs? Så den 14/5 så ska vi lyssna in vad, hur kan vi nå de förlorade, hjälpa liksom finnas med Guds hjärta och nå fram. Låt mig landa med att berätta om ett förlorat får. I slutet av Johannes 10 som vi läste så säger ju Jesus den här ganska obehagliga sanningen att det finns tjuvar som vill illa, det finns rövar, det finns herdar som inte vill väl. Och det finns också på något sätt en ganska vanlig tolkning av det här med att tjuven kommer bara för att stjäla och slakta och förgöra. Att det är en bild på den onde, vad han vill i människors liv. När jag hade förmånen att med min familj bo och jobba i Portugal så var vi inne i, kan man nog säga, ett väckelseskeende i den församlingsplantering vi hade varit med och dragit igång med en maskin till människa som både var tandkirurg och evangelist. Och som brann för att vinna människor. Och vi hade fått ganska bra fart på gudstjänsterna. Jag kommer inte ihåg hur många vi var, men vi kanske var ett 50-tal som firade gudstjänst. Och i en av de gudstjänsterna, i det skeendet, så kom Fatima. Ett mycket tilltufsad kvinna. Inga framtänder. Hade varit misshandlad och våldtagen. Hade försökt hjälp på olika sätt. Gått till olika hötappar och ätit. Gått till olika herdar. Där det fanns i Portugal någonting som inte är så vanligt i Sverige. Det var att man gjorde reklam i tidningen för olika doktorer från olika länder i Afrika. Doktor Makumba. Som hade liksom sina, jag tror han är en av dem hette det. Han hade liksom så här, han kunde hjälpa människor genom att, men att göra någon slags riter. Och med rök och med annat få människor att må bättre. Som han sa och sålde. Och Fatima hade gått till olika sådana hjälpare, falska herdar. När hon kom till våra kyrka så kom hon aldrig själv. Det vill säga, det var något eller någon som vandrade med henne och som fanns med henne. Ni vet texten i Markus där Jesus firar gudstjänst i en synagoga och en man helt plötsligt börjar skrika: "Vad har du med oss att göra, Jesus?" Och man tänker, men vem hade du med dig in? Vad är det som händer? Och så var det på gudstjänsten, fast inte med samma röst och inte med samma obehag. Men det obehagliga var att varje gång vi började lova Jesus, varje gång vi upphöjde Jesus och hyllade honom och sjöng, så föll Fatima ihop i en hög. Ögonen försvann och fradga kom och hon började skaka. Och vi bad lite lugnt för henne och hon kom tillbaka och sa: "Vad är det som händer med mig? Vad är det som händer med mig?" Och vi bad och vi lovsjöng och vi undervisade och Fatima kom söndag efter söndag. Och hon längtade så efter att få bli fri från det här mörkret som kom med henne varje gudstjänst. Och som fanns inte bara på gudstjänsten utan i vardagen. Där förlorade fåret kände att jag vill ge mitt liv till den sanna herden. Så han får bära mig och läka mig och hela mig. Och hon blev funnen och hon fann en tro. Och hon sa: "Jag vill bli döpt." Det är lite härligt att vara baptist ibland ändå. Att man får döpa när de har kommit i tro och inte döpa när de är små. Så hon kom till den punkten där vi skulle ha församlingshelg eller församlingsdag ute vid en flod, en stor flod som heter Rio Cavado. Och det var vår flod så det var mycket vatten. Ingen bra ställe att ha dop på egentligen. Det kan ju hända vad som helst. Liksom, hej då! Och så far man ut i Atlanten och så var det löst. Men i varje fall jag och Renato och min kollega, tandkirurgen och evangelisten, vi hittade en liten vik i floden där vi kunde kliva ner och kände att vi stod ungefär stadigt. Och Fatima och de som skulle döpas klev ner mellan oss. Vi var alltid två som döpte. Och i det här fallet var det ganska smart om man skulle liksom, ja. Men vi tog Fatima där. Hon bekände Jesus som Herre. Och hon välkomnade Jesus in i sitt liv. Och hon sa: "På denna din befallning så döper vi dig i Faderns, Sonens och den Helige Andes namn." Och så tittar vi på varandra, jag och Renato. Och då ser vi Fatima. Då händer det igen. Ögonen försvinner. Fradgan kommer. Och vi tänker: "Wow, det är på riktigt. Det här är häftigt." Vi var inte rädda utan vi var bara så glada över att evangeliet är på riktigt. Och att mörkret måste ge vika när ljuset kommer. Så vi trycker ner Fatima under vattnet. Och vi håller henne inte så länge. Men vi håller henne under vattnet och vi lyfter upp henne. Och upp kommer en kvinna med strålande blå ögon. Jag vet inte om hon hade blå ögon men bilden av en ögon som bara lyser.
Och ett leende, trots saknade tänder, ett vackert leende som bara sa, jag är fri. Och det mörkret som hade funnits var borta ur hennes liv. Och Renato som tandkirurg kunde också ordna leendet sen. Men den fantastiska känslan av att se ett bortsprunget får har gett mig, tror jag, påminnes när jag förberett berikan, att ibland kan människor verka så oerhört långt borta från att vilja besöka en kyrka eller att kunna bli en del av en församling. Men då tänkte jag på Fatima, hon var långt, långt borta. Och hur hon hittade dit, det vet jag inte. Men hon hittade hem. Professor Mikael Dahlén ställde ju frågan, men hur lyckliga är vi egentligen? Och han avslutar sin artikel med att säga, ja, jag lovar återkomma med svar på den frågan lite längre fram när jag har forskat lite mer. Men vi som har läst de här texterna idag om Jesus som den gode herden, om Gud, hur han söker, vi kan ju redan nu landa i att man är väldigt, kan vara väldigt lycklig och väldigt harmonisk när man har funnit Jesus som herde och blivit funnen av honom. Så oavsett vad Mikael Dahlén kommer fram till så vet vi att det finns lycka att få när man kommer in i Guds församling. Herre, tack för att vi får bli funna av dig. Förlåt oss, Herre, för att vi så ofta går fel. Vi har inte lokalsinne vi heller. Men tack för att du vill oss väl och att du söker, att du inte ger upp. Du lämnar de 99 för att söka det 100. Tack att du har funnit oss och vill finna oss. Och tack att vi får överlåta oss till dig denna stund. I Jesu namn. Amen.